Han lever. Bra drive. Så är det så. Tony Zäta för första gången, en avgörande putt. För att få ett upp typ, mot oss. Den är för lös, fast den går igen då! Oj, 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 Tony äntligen! Bidragaren, bidragaren, han bidrog till laget. Ett upp till tjejerna var det nu. Ett till fem år, ett upp till tjejerna. Välkommen, hej. Och bra drivar, Tony och Durra. Kolla! Kan den orka? Ja då. Alltså Tony, bra drive hit. Dörra bra dit, därifrån. En meter längre dörr alltså. Oj, oj, oj. Tiger Arne Linen. Nej, förmodligen bra. Ja, lite för mycket höger. Oj, in i skogen. I forresten. Åh, Tordrå. Ja, då, mitt på pinnen. Är det plöms? Är det höger? Ja. Tilde Löfsson ligger illa till. Ja, kungslag. Den går i ju, kolla. Delux. Vad händer där? Ja, det var bra. Ja, Emma Tordro. Grejt. Mitt i banan. Emo. Vinka. Kung, hej. Ja, det är löksdriven Alvar. Ja, mitt i vägen för landningen. Det är bra det. Kung. Den är jättedålig. Kamma. Kamma axlar. Älskvärt. Den där var vacker. Gå inte vägen nu då. Oj, hur är det? Kammax är förbundet. Hemma köpa en trea. Risky. Kolla, Tordrå där då. Bra. Gå inte vägen. Perfekt landning, mitt i huvudet. Till Emma har den här puttefördelning av hela matchen mellan Tony och mig och Tira. Löfman för bogey. Kom också förbundna. Tack tjejer, jättebussigt och jättekul att träffa er och spela med er. Samma. Tack Emo. Tack.